Byggbranschen är ju en bransch som är väldigt fragmenterad med väldigt många företag som jobbar i sina respektive skrån, brukar jag säga. Och när det gäller innovation så måste vi börja få större förståelse för hela processen och samhällsbyggnadsprocessen. Och vi måste ha metoder för erfarenhetsåterföring mellan parterna, till exempel från förvaltning och in i byggproduktionen, så att vi kan erbjuda största möjliga kundnytta ifrån byggbranschen till fastighetsägarna. Ja, tanken med Contact är att det ska bli en mötesplats för branschens aktörer, nya startups och investerare, så att man får en plattform att mötas kring och diskutera utveckling. Ja, vi tycker det är viktigt att veta hur företrädare för branschen själva upplever situationen. Kan det finnas olika uppfattningar om innovation i olika delar av branschen? Så det är det vi vill ta reda på.